Tjenare på er. Välkomna tillbaka till BSB Homebrew. Där vi fortsätter med denna kalender från Brewdog. 24 öl på 24 dagar. Idag så är det dagen före dagen. Nämligen den 23. Och 23an, den har vi här. Där har vi den. Så vi gör som vanligt att vi knackar på locket och så får vi se vad som finns i. Oj, här var det en stor dörr. Inte riktigt. Oj, oj, oj. Då ska vi se. Brewdog Layer Cake Marshmallow and Chocolate Stout. Vilken, ja men det är väl första stouten om jag inte minns fel. 7%. Mm. Have your cake and drink it. Vi gör väl så att vi ställer den där. Men först ska jag bara tala om att gårdagens lucka, den här Elvis Hammer, den hade jag visst provat. Det är så här att en av mina kompisar, han har kört det här fanzine heter det. Brewdog har något som heter fanzine. Jag tror de har stoppat det nu i alla fall. Och då skickar de ut, man får betala en viss summa och så skickar de ut lite öl, så här provöl. Och den hade visst, så då har jag smakat den med hand då. Jag ville bara ha det sagt då. Men vi slutsnackar, vi tar bort den här kalendern och så tar vi, slår ner den där idag så får vi se vad det är för något. Ja men så där då. Första stouten. Tror jag. Jo, men det är det nog. Vi slår ner den i glas. Layer cake, marshmallow, chocolate stout. Mycket intressant. 7%. Kolsvart. Brunt, fint skum. Tätt. Vi doftar. Mm. Choklad. Ja, nu vet jag att det står marshmallow. Jag vet inte om jag känner det, men... Jo, nu känner jag att det doftar marshmallow. Jag fick liksom tänka till hur doftar det när man öppnar en sån här påse med marshmallow. Och, ja, lite så är det. Ja, men vi dyker ner i glaset och så får vi se vad det smakar. Oj, oj, oj. Det här var som en hel bakelse. Mycket, mycket trevlig. Len och fin, liksom... Lite som... Ja, men som, ja, nästan som oljig, den liksom, den fastnar överallt i munnen på något vis. Ja, det här var roligt. Den här och Sour Grinch som vi hade tidigare i någon lucka här, de sticker nog ut mest hittills. Men jag tänkte bara säga det också att när den här kalendern är slut så kommer jag troligtvis på 23, eller på sista luckan då kommer jag att rada upp de tre öl som jag har tyckt har varit roligast, eller ja, kanske inte bäst, men de har varit roligast, de som har överraskat mig på mest bästa sätt då. Men den här var riktigt kul. Ja, den här ska ni försöka lägga vantarna på om ni får chansen. Layer cake. Ja, men då så. Då är det väl bara julafton kvar. Så vi ses imorgon. Ha det gött.